pengar som vi alla betalar i skatt för att barnen ska få en bra skola. Finansierar lyxvillor på Floridas östkust eller besök på sexklubbar i Thailand. Skolan är i kris. Men finns statsministerns skurkkapitalister verkligen på riktigt? Eller är den svenska skolans problem mer komplexa än så? Meningarna går isär, som mellan populister och vetenskapsmän. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Är friskolorna verkligen så genomusla som regeringen påstår? Vad menar politiker egentligen när de talar om att återta demokratisk kontroll? Och vad händer med en stat som berövar föräldrarna makten över sina egna barns framtid? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Jag står redan under demokratisk kontroll eftersom min videoproduktion är helt beroende av ditt frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Jag vill därför rikta ett stort, stort tack till dig som gör denna kanal fortsatt möjlig. Är du ny här på kanalen så kan du dessutom med fördel prenumerera här nedanför. Men skriv framför allt upp dig på mitt kostnadsfria veckobrev som finns länkat i videons beskrivning, så missar du garanterat aldrig när jag släpper nya filmer, vilket jag gör av demokratiska folkbildningsskäl varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om skola, spin och social ingenjörskonst. Häng med! Den som kontrollerar våra barns utbildning kontrollerar framtiden. Dessa ord sammanfattade Cherokee-hövdingen Wilma Pearl Mankillers syn på utbildningsväsendets roll i samhället. Och de förklarar samtidigt varför frågan om den svenska skolan plötsligt har blivit så infekterad. Det handlar nämligen om makten över en allt blekare framtid. Men om vi jämför med oss själva, hur det var tidigare när vi var som bäst så att säga, då har vi våra resultat sjunkit ganska rejält. Skolresultaten är svaga. Stök och bråk präglar allt fler skolor och köerna till fungerande skolor blir allt längre. Konfliktsituationen förstärks av det faktum att det inte bara är skolan utan även socialdemokratin som är i kris. Regeringsunderlaget är oklart. Man har misslyckats med allt från brottsbekämpning till energipolitik och man har svårt att stoppa väljarflödet till Sverigedemokraterna. Eftersom skolväsendet på borgerligt initiativ även har vissa marknadsinslag utgör skolfrågan ett av de sista politikområden där en traditionell socialdemokratisk höger-vänster-polarisering kan konstrueras utan besvärande frågor. Skolan används därför nu som slagträ i valrörelsen, där både dess driftsform och dess uppdrag attackeras i syfte att stärka den egna politiska makten. Dagens skolvalssystem är för oreglerat och det här rättar vi nu till. Redan i valrörelsen 2018 arbetade Socialdemokraterna mycket, mycket hårt för att göra just den privata driftsformen till sin huvudfiende. Det är dags att sätta stopp för övervinster i välfärden. Med blandat resultat. Faktum är att det var just detta populistiska vinsthat som under 2017 fick mig själv att börja producera dessa folkbildande videokrönikor. Det verkar vara många som inte klarar över vad vinst är, så att nu tänkte jag förklara det. Håll till godo.
Socialdemokraterna tycks dessvärre inte ha lyssnat på mig, utan har istället helt enkelt skruvat upp volymen på sin populistiska retorik. Och denna populistiska retorik går i korthet ut på att framställa all vinst som stöld. Tycker vi att det är okej att det försvinner bort miljarder i vinst årligen? Och just nu så läcker det miljarder i skolpengar som delar ut miljarder varje år. Så vi har inte råd med allt det här marknadstjafset. Detta är polariserande populism som gränsar till ren desinformation. Och jag tänker därför än en gång förklara vad vinst faktiskt är. Att en skola gör vinst betyder inte att dessa pengar försvinner. För vinst betyder bara att ett företag har pengar över efter att alla utgifter och kostnader är betalda. Enligt Statistiska centralbyråns näringsgrensindelning SNI ligger friskolornas vinstmarginal i genomsnitt på 3,4%, vilket är relativt lågt jämfört med liknande branscher. Oftast låter företag dessutom vinsten ligga kvar i bolaget för att till exempel finansiera investeringar och expansion. Faktum är att även kommunala verksamheter måste göra vinst för att kunna ha resurser till att lösa problem och för att kunna anpassa sig till nya förutsättningar. Att företag går med vinst är alltså önskvärt, eftersom det hjälper dem att överleva och att utveckla sin verksamhet. Ibland delas en mindre del av eventuell vinst ut till de som investerat pengar i företaget. Detta kallas utdelning. Vinst och utdelning är alltså två helt olika saker. Bland mottagarna av skolföretagens utdelningar finner vi många svenska fonder och institutioner, till exempel pensionsförvaltaren Andra AP-fonden, som har ett betydande aktieinnehav i skolbolaget Academedia. Sveriges pensionärer är alltså en av de stora mottagarna av skolbolagens utdelningar. I enlighet med en aktieutdelningssammanställning gjord av Valuation Branschfakta kan friskolornas sammantagna aktieutdelningar uppskattas till ungefär 300 miljoner kronor, vilket alltså är mindre än 2 promille av Sveriges samlade skolbudget. Detta ska jämföras med det faktum att skolkoncernen Academedia under perioden mellan 2016 och 2021 ensamt tillförde det svenska skolsystemet 740 miljoner kronor i privat investeringskapital, vilket vida överstiger de utdelningar man gjort. Sammantaget är alltså friskolesektorn en ren vinstaffär för Sverige. Detta vet naturligtvis både statsministern och skolministern, men det spelar ingen roll, för man demoniserar nämligen friskolorna av en helt annan anledning. Makt. Efter att ha utmålat friskolorna som bedragare och utsugare framställer socialdemokratin som nästa steg det fria skolvalet som osolidariskt och direkt demokratividrigt. Skolvalet är idag varken fritt eller rättvist. Orättvisa köer innebär att platser paxas på förhand och leder till att många barn aldrig ens får en chans att välja. Anledningen till att man gör detta är att den svenska medelklassen just nu röstar med fötterna. Mellan 100 och 150 personer, elever, var inblandade i ett storbråk i Ronneby i Blekinge nu under dagen. Det var alltså elever från 2 olika skolor. När skolor, på grund av politiska beslut, inte längre förmår upprätthålla ordning och reda blir konsekvensen nämligen att engagerade föräldrar flyttar sina barn från stökiga skolor till skolor med mer disciplin och högre krav. Skolvalet
leder till ökad skolsegregation. Det generella mönstret är att det är de som har högutbildade föräldrar och föräldrar födda i Sverige som pendlar längre bort. Och de pendlar bort från områden där det bor utrikesfödda elever och socialbidragsberoende. Som konsekvens av detta tydliggörs mycket besvärande skillnader mellan olika elevgrupper, och allt fler skolor misslyckas nu med sitt uppdrag att kompensera för individuella förutsättningar. Har skolan fått svårare att klara av den här kompensatoriska uppgiften att lyfta barn som saknar föräldrar med studiebakgrund? Ja, men skolan har fått svårare utmaningar och det gör att det är svårt att tolka den här utvecklingen vi ser. Resultatskillnaderna som vi har sett har ökat i skolan, det förklaras till åtminstone en viss del av att vi har fått fler och fler elever som har födda utomlands. Eftersom socialismen ytterst reducerar människan till ett resultat av samhällets socioekonomiska förutsättningar är dess enda acceptabla metod för att eliminera individuella avvikelser social ingenjörskonst, syftande till att blanda människor och deras förutsättningar, oavsett vad de tycker om det. Ibland så talar man om det här med kamrateffekter, att svaga elever kan behöva ha duktigare elever runt omkring sig, så att säga. Vad vet forskningen om det där? Elevmix är ju väldigt bra för att motivera då svagare elever särskilt. Det innebär ju inte att högpresterande elever nödvändigtvis får sämre resultat, men det hänger ju ihop att hela skolan kanske ser ut som att man får sämre resultat för man också blandar eleverna då. Även om skolsegregationsforskaren Eva Andersson är mycket noga med att betona att social ingenjörskonst i skolan inte nödvändigtvis betyder att högpresterande elever får sämre resultat, så röjer denna formulering även oavsiktligt pudelns kärna: att högpresterande skolmiljöer kommer att påverkas negativt. Nationalekonomidoktor Helena Holmlund kompletterar denna bild med att det finns amerikanska belägg för att social ingenjörskonst i skolan kan ge goda resultat, men att det även finns exempel på att denna typ av åtgärder inte fungerar. Och när det gäller resultaten av den här typen av åtgärder så vet vi från forskning från USA att politik som har lett till mindre segregation också har bidragit då till bättre skolresultat och även till lägre kriminalitet. Men det finns också exempel på där den här typen av åtgärder inte har varit framgångsrika. Ett konkret exempel på när den här typen av åtgärder inte har varit framgångsrika är i svenska IFAUs rapport Lika möjligheter, familjebakgrund och skolprestationer 1988-2010, vilken fastslår: de negativa konsekvenser som ökad segregation skulle kunna föra med sig har inte slagit igenom på sambandet mellan socioekonomisk bakgrund och elevresultat, utan representerar endast en omsortering av elever utan några konsekvenser för elevernas lärande. Givet Sveriges kulturella och demografiska förutsättningar är det mycket sannolikt att social ingenjörskonst av denna typ inte kommer att förbättra de svagpresterande elevernas skolresultat nämnvärt, medan de elever som annars hade haft bättre förutsättningar kommer att få det svårare. Skolsegregationen försämrar den svenska skolans kompensatoriska förmåga, det vill säga försämrar skolans arbete med att motverka att elevers skilda förutsättningar får genomslag i resultaten. Ur ett strikt socialistiskt perspektiv är nämligen all utjämning önskvärd, även när det sker på kompetensens bekostnad. Problem som är jämnt utspridda i hela samhället framstår nämligen naturligt frikopplade från individuella prestationer, även om det krävs politiska ingrepp för att uppnå detta tillstånd av regressivt ekvilibrium. Just nu hörs röster som menar att Socialdemokraterna vill begränsa valfriheten. Låt mig vara tydlig om den saken. Vi står upp för valfriheten,
men det ska vara ett rättvist skolvalssystem. När skolminister Lina Axelsson Kihlblom säger sig stå upp för valfriheten implicerar detta naturligtvis ett socialdemokratiskt rättvisebegrepp som ytterst endast innebär valfrihet så länge folk väljer som socialdemokraterna vill. Ni vill alltså inte tillåta köer till friskolan, men ändå så ska man få göra ett skolval. Hur ska det gå till då? Ja, men det handlar ju egentligen om att alla som vill börja på en skola ska visa intresse och sen ska vi använda tydliga kriterier för hur vi ska ta in eleverna. Kihlbloms tydliga kriterier är baserade på utredningen Minskad skolsegregation och förbättrad resurstilldelning från 2020, vilken ställer regulativa krav på samtliga skolor att upprätthålla en allsidig social sammansättning. Och då tänker vi att samhället har långsamt blivit mer segregerat under flera år, men nu är det viktigt att vi faktiskt börjar titta på segregationen så att vi försöker minska den. Jag tycker att varje huvudman ska ansvara för att tillämpa de här reglerna på ett sådant sätt så att det minskar segregationen. Detta är kanslisvenska för att försöka reglera bort den besvärande etniska segregation som blivit resultatet av Sveriges aningslösa migrationspolitik, där allt fler svårintegrerade familjer från Afrika och Mellanöstern under decennier har lämnats åt sitt eget öde i växande utanförskapsområden. Regeringen har ju lagt fram ett förslag då också om att lagstifta om att skolhuvudmännen ska få ett tydligt uppdrag att aktivt verka för en bättre blandning av elever i skolan. Att man kan ha då kvoter så att man tar in en viss andel elever med kanske socioekonomisk svagare bakgrund. Kvoter, nej. Men jag tänker så här, vi kan väl ha urvalskriterier som vi använder. Skillnaden mellan kvoter och urvalskriterier är dock högst oklar eftersom båda dessa begrepp i det här sammanhanget betyder samma sak. Socialdemokraterna vill med lagen som redskap tvinga fram en demografisk blandning som ska dölja konsekvenserna av Sveriges havererade migrationspolitik. Och detta under förhoppning att det kanske på något magiskt sätt även kommer att lösa alla Sveriges andra problem som segregation, brottslighet och arbetslöshet. Regeringen har tre politiska prioriteringar. Vi ska bryta segregationen och tränga tillbaka brottsligheten. Vi ska skapa framtidens jobb genom att driva på den gröna omställningen. Och Sverige ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. Skolan knyter an till alla dessa tre områden. Utbildningsministerns slutkläm är mycket talande. För ambitionen att ta tillbaka den demokratiska kontrollen betyder uteslutande att makten över barnens skolgång ska flyttas från dig som förälder till socialdemokratiska politiker. Nu fortsätter vi vår offensiv för att Sverige ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen. Den demokratiska kontrollen är förlorad. Den demokratiska kontrollen över skolan igen. Utan vi måste återta den demokratiska kontrollen. Försöken att demonisera marknadsskolan, lögnerna om miljardutdelningar och underkännandet av föräldrars rätt att välja skola åt sina egna barn handlar nämligen uteslutande om att vilseleda Sveriges befolkning till att rösta bort makten över sina egna barns framtid. Your children and your children's children. Dessa ständigt återkommande försök att styra hur människor lever sina liv är endast den enfaldiges försök att med makt genomdriva sin vilja utan att bry sig om varför människor fattar de beslut de gör. För vägen till en bättre värld står aldrig att finna genom tvingande social ingenjörskonst. You will do as you are told. Om du vill att folk ska välja en annan skola så måste du skapa en bättre skola. Inte förbjuda föräldrar från att försöka göra det bästa för sina barn.
Människans frihet ska inte offras till förmån för en verklighetsfrämmande politisk ideologi som inte förmår producera någonting av värde själv, utan vars enda autentiska kraft faktiskt används till att dölja sina egna misslyckanden. Och detta oavsett om de försöker sälja in det hela som att ta tillbaka den demokratiska kontrollen. Det är hög tid att ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolan. Tycker du det är viktigare att familjer själva får välja det bästa för sina barn än att socialdemokratiska politiker får ägna sig åt social ingenjörskonst på folkets bekostnad? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av social ingenjörskonst? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara artig, även och kanske i synnerhet mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte aggression, rasism eller personpåhopp i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag lämnar hellre landet än låter socialdemokrater experimentera med mina barns framtid. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.